Om du lagar vidare här så ska jag ta och gå ner till Louise. För nästa gäst har berört oss enormt mycket med sin musik. Hon har också berört oss med sin berättelse kring sin sjukdom MS som hon fick diagnostiserat för 20 år sedan. Nu är hon aktuell med den här boken En nävegrus. Jag tycker väldigt mycket om just den titeln med tanke på att jag läst nästan hela boken. Nävegrus, vad berätta? Varför blev det nävegrus? Varför det blev en nävegrus var att jag, Lena Katarina som jag har skrivit boken ihop med, jag berättade för henne att det receptet jag använder mig av, oavsett om jag sjunger, skapar, ska göra en scenföreställning eller göra en bok eller vad den gör jag ska göra, så är det alltid, då vill jag att det ska finnas mörker och ljus och en näve grus. Så det blir den liksom blandningen. Ja, det är lite grus i gräsmattan också. Men också att det inte ska bli för liksom, jag strävar inte efter perfektion. Det är inte det jag strävar efter, och om man skulle göra det i sitt liv, då skulle det vara helt kört. Mm. Jag vet, du har ju berättat väldigt mycket om din sjukdom, om MS. Mm. Och på något sätt, så just det här att alla motgångar som du har med dina skov och när du har som jobbigast och så. Och jag vet också att du vänder ju vissa situationer till någonting positivt. Mm. Kan du beskriva hur du lyckas göra det, på vilket sätt? Ja, det är ju inte alltid jag lyckas göra det, men vad har man för val? Utan det är väl mer att nu gillar läget, som man säger. Så här ser det ut. Hur kan jag göra? Och sen så har jag ju liksom lärt mig väldigt mycket också. I och med att jag pratat och gått ut offentligt med det, så får jag komma i kontakt med väldigt mycket människor. Både inom vården, andra människor som lever med det. Och sen så, men man måste ju komma underfund med själv hur man vill, hur man ska hantera saker och ting. Men det tar tid. Det tar väldigt lång tid att göra det. Mm. Men att det går bra. Mm. Och varför jag vill prata om det är också för att visa att man kan leva med det. Det är skitjobbigt, men man kan leva med det. Ja, och vilket sätt, för nu har du haft, det är 20 år sedan du fick den diagnosen. Mm. Vad har du för relation till den sjukdomen idag, om man jämför med tidigare? Jag ser det som att det är en objuden gäst som jag har tvingats leva med. Och när det är lugnt så är vi bättre kompisar, man säger. Men att det går att leva med det. Men nu är det så här att jag har en väldigt lindrig form om man jämför med många andra. Så det är många som har det mycket, mycket, mycket svårare än jag. Så att jag känner mig väldigt lyckligt lottad. Och det är väldigt bra också att kunna se det. Har det på något sätt också berikat, även fast det är en du är arg på den här gästen ibland, men har det också berikat ditt liv på något sätt? Ja, berikat. Genom att du har träffat andra människor och fått möta de här. Jo, på så sätt så tycker jag att det har gjort det också. Och jag vet inte hur livet skulle vara om allting skulle vara perfekt. Jag tror inte det finns något liv som är perfekt. Och jag tror att livskontraktet, att det innehåller det här gruset som vi alla människor får möta. Det handlar inte bara om MS, det kan vara en mängd saker som kommer in i ens liv. Som är mindre trevligt och behagligt, om man säger. Men som man måste lära sig att hantera på bästa sätt. Jag vet, vi pratar ju bland annat idag om föräldrastressen. Och jag vet att just det här med stressen påverkar det väldigt negativt med sjukdomen. Hur hanterar du stress? Jag tror att alla människor mår dåligt av stress. Och jag tror inte på det där positiv och negativ stress. Det gör jag inte. Hur hanterar jag det? Ja, jag tror att det som jag känner och som står i själva MS-läroboken och är att ta hand om kroppen, ta hand om det. Allt med det där självklara. Att sova, att äta regelbundet, att röra på sig efter bästa förmågan. Hitta en motionsform som fungerar. Nu är det många som sitter i rullstol i MS-genren, om man säger.
Men att det finns ändå sätt att kunna röra på sig, det tror jag är jätteviktigt. Är det viktigt med det här att ha lugn och ro kring sig? För vet du, jag var ändå med i Melodifestivalen och tog mod till dig och liksom att du skulle klara av det. Och jag förstod att det var en tuff period ändå. Ja, det var jobbigt. Jag hade jättejobbiga skor just då. Men att jag kände att det hade varit värre om jag inte hade gjort det. Nu jag hade bestämt. Nej, jag tror att det hade mått sämre om jag hade varit tvungen att säga nej, jag kan inte vara med. Då hade jag mått jättedåligt. Mm. Så att jag var ändå glad och jag fick ju jättebra med stöd för att kunna medverka. Så att det tyckte jag ändå det var roligt att få den erfarenheten. Mm. Och hur påverkas du då efter en sån här stressad period? För det är ju ganska stressigt kring Melodifestivalen och mycket uppmärksamhet och allting. Jo, hur påverkas du då efteråt? Ja, det är viktigt att vila som sagt. Ta hand om sig och vila. Och sen skifta lite perspektiv så man inte fastnar i den här melloplaneten. Att man är där hela tiden. Att det finns ett liv utanför så man måste ju kunna se det. Mm. Men just om du har ju din familj och en son och din man. Mm. Hur liksom er vardag? Våran vardag? Ja, vi är ju frilansare båda två och... Det var så roligt att Louise är här också för att jag gick nämligen på förlossningskurs hos henne. Jaha. Ja, så var det lite roligt. Ja. Men att våran vardag, hur ser den ut? Jag ska säga, hittar ni lugn? Vi pratade lite grann om föräldrastressen. Men kan ni hitta lugnet i föräldrar så att man inte är så stressad som förälder till exempel? Ja, men vi kan vara rätt stressade. Ja. Och det är klart att det påverkar barnet. Ja. Men att jag, min man är mer erfaren när det gäller barn och så. Så att jag tycker att... Men du gillar vardagen? För jag förstod ja, jag gör det. Jag tycker om vardagen. Oh ja, jag tycker om vardagen. Mm. Men att hur hanterar vi det? Nej, men också att, jag tror också att kunna skratta är väldigt viktigt. Det är livsviktigt. Garvet måste finnas. Och det finns alltid där? Ja, det måste finnas. Det måste finnas där. Inte alltid, men vi försöker i alla fall. Mm, och komma tillbaka till det. Ja. Tack snälla Louise för att du kom hit. Du får jättegärna stanna kvar. Ja. Eftersom vi är ju alla så supersugna på Patriks soppa här. Så det är jättehärligt om du är kvar. Vi kommer att ta en lite längre paus då det är lottdragning. Men sen är vi tillbaka. Och då kommer